Hej, välkomna till Läslandets kanal. Per här. Nu ska vi se fortsättningen på boken Nollan och nätet. Noelias hemlighet. Har du inte sett första delen så finns den här på vår YouTube-kanal. Nollan var ju så glad över sin nya kompis Vilma, som hon chattade med varje dag efter skolan. Vilma gav henne en sån varm känsla i magen. Men nu har den där varma känslan förvandlas till lava som gör ont. Vilma blir aldrig nöjd. Hon vill ha fler bilder och jag vet inte, det kändes så skönt att prata med henne förut. Det blev så varmt i magen, men nu gör det liksom ont i min mage. Jag vet inte vad jag ska göra. Vad tycker ni? Jag kan inte prata med min mamma. Jag har ljugit. Jag har chattat med Vilma fast jag inte får och jag har skickat massa bilder och jag vet att jag inte får och nu, hon vill bara ha fler och fler och det tar ju aldrig slut. Jag måste säga ifrån. Nej, jag vill inte skicka fler. Skicka fler bilder nu. Stora bokstäver. Jag ringer polisen. Sluta. Jag kommer annars sprida bilderna till alla. Hon vet inte vart jag bor. Hon vet inte. Du ringer inte till polisen. Jo. Sluta. Varför skickade jag bilden för? Hon skriver. Det står att hon skriver. Jag sprider till hela din skola. Ättringeskolan. Hur vet hon det? Jag vet var din mamma jobbar. Och så skriver hon något jätteelakt. Något man inte får skriva. Hon hotar mig med döden. Mina fingrar darrar när jag tar en skärmdump. Om jag skulle dö, som Vilma skriver, kanske någon hittar min telefon och någonstans där hörs mammas ord om att när något gör ont i magen ska man berätta det för någon. För annars kan hemligheten bli för tung och glödhet. Och nu brinner det i min mage. Mamma. Ja, vad är det, gumman? Jag måste berätta en sak. Mm? Den här Vilma. Ja? Hon går inte. Hon har bett mig skicka bilder.
Och jag har gjort det, men nu vill hon att jag ska skicka fler och fler och fler och fler. Och hon vill, hon kommer skicka dem till alla i hela min skola. Och förlåt mamma, förlåt att jag ljög. Förlåt mamma. Jag vet att jag gjorde fel. Hur länge har det här pågått? En månad. Hon vill bara ha fler bilder hela tiden och jag vet inte vad jag ska göra. Och jag sa att jag skulle ringa polisen och hon sa att hon skulle säga till dig och att hon skulle säga till alla. Det är okej. Noelia, det är okej. Det är okej. Det är jättebra att du kommer och berätta för mig, gumman. Du är jättemodig. Har du någon aning om vem den här Vilma kan vara? Nej, nej. Jag vet inte. Gumman, sätt dig. Jag har ont i magen, mamma. Jag har så ont i magen. Jag förstår. Gumman, det kommer att gå bra. Det här gjorde du jättebra. Du var jätteduktig som berättade för mig. Du är jättemodig. Vi ska ta reda på vem den här Vilma är, okej? Okay? Jag är inte arg på dig. Jag är absolut inte arg på dig. Fast jag ljög. Det är okej. Okay. Det finns människor där ute som kan... som vill komma åt barn. Okej? Okay? Som kan tvinga barn att göra saker och det är aldrig ditt fel. Råd, mamma! Det är ingen fara, älskling. Ja, så slutade den här boken om nollan och nätet med att Noelia berättade för sin mamma. Och just det här att berätta för någon person som man känner väl och litar på, ja, det tycker jag är jätteviktigt. Om en hemlighet blir alldeles för tung att bära på, den bränner och känns dålig i magen. Ibland kan det vara så att man inte har någon vuxen att vända sig till. Och då finns alltid BRIS där. Barnens rätt i samhället. De hittar man på bris.se och de kan man ringa på numret 116 111 116 111. Och i boken så säger ju nollan att de ska ringa polisen. Och är det så att man verkligen känner sig hotad, ja, då ska man ringa 112. Nu har vi här på Läslandet levande gjort den här boken om nollan och nätet. Vi drar till Läslandet.